Alltså, om man vill försöka förstå vad som händer i Zimbabwe då, då ska man definitivt inte läsa och lita på svenska eller europeiska tidningar. Nej, det är det fattar till mig. Alltså, vad som inte framgår, det är att ända sedan 1980, när Zimbabwe blev självständigt, så har Mugabe försökt inleda en dialog med de vita storfarmarna, och den enda reaktionen har fått är noll, ingen reaktion. Man hade löst problemet då, 1980. Alltså, en otrevlig lösning vi dock kan lösa. Ursäkta, jag vill verkligen inte tränga mig på. Nej, utmärkt, gör inte det. Då hade ju saken varit... Alltså, det är så här att jag är polis. Och... Hörru du, alltså är det någonting som vi två är jävligt trötta på så är det poliser. Jag tror inte det hade gått. Ja, att saken har varit glömd är väl ändå självklart. Och sen... Säg den här något. Därför att... Ursäkta. Vad fan har du fått upp med den här? Det är ett förlorat föremål som jag letar efter. Försvunnet föremål? Det var väl ändå dagens underdrift. Vill du ha ett glas öl? Ta en stol. Tack. Så mitt problem är väl egentligen inte att den där medaljongen var med om 3 våldsbrott på senare tid, utan snarare varför vill alla åt den? Varför får jag så bra betalt om jag skaffar tillbaka den? Mitt problem är ett helt annat, och det är att jag inte är riktigt säker på att jag ska tro på vad jag ser, men jag har vänner som begriper sånt här bättre. Nu gör vi så här, att om du skriver ditt namn och telefonnummer så ska jag kolla det här till imorgon. Och när jag säger imorgon så betyder det imorgon. Ja, visst. Bra. Vad står det där? Du, han sa imorgon. Det var jävligt roligt att träffa dig. Förlåt Henrik. Jo, alltså den här stora inskriptionen handlar om Gud och lite så. Det är inget märkvärdigt. Det är det där andra som är lite för bra för att vara sant. Men som sagt, till imorgon. Okej? Okay? Alltså, det viktigaste här är nog vad de säger på Solstice i vänta, England. Ska Katta verkligen? Katta och jag har pratat om detta. Alltså, Sotheby's i London, världens förnämsta auktionsfirma, säger att den här talismanen är äkta. Samma bedömning gör Musée du Médicerranée i Paris och ett angränsande museum som heter Musée du Lorient. Äkta. Vadå äkta? Äkta. Detta är en gåva från Harun al-Rashid till visirin Jaffar på 800-talet i Bagdad. Det, alltså, det blir inte sämre av heller den här varningen som står här i kanten. Den som tager mig utan lov kommer i sanning att fassa av Guds hämnd. Ja, men det där, det tror inte jag på. Men håll med om att vi har en räcka sammanträffanden som är rätt fantastiska. Sant, va? Hur mycket är den värd? Det har Sotheby's en synpunkt på. För de säger att enligt deras konservativa beräkning så är utgångsbudet hos dem 5,5 miljoner. Kronor? 5,5 miljoner pound sterling. Och det är bara första budet. Sen ska araberna bjuda mot varandra. Did I hear 100,000? Did I hear 1 million pounds, sir? Det var som fan. Och därför så gäller det nu alltså att vi får ordning på den här historien. Och för det första kronologin på allt. Och därför så får vi nu ta... Vad i helvete! Ner! Ner! Bort från fönstret! Vänta, bort från fönstret! Ner! Upp för trappan till vänster. 475, 114 i vapenskroppen. Blå lantna 2 gånger. Det är blåsningen! Sluta, kom!
Adam! Ring en ambulans! Jag ringer, Ambulans! Jag ringer! Ring! Hallå? Kom igen! Han blöder! Vad är det som händer här? Nu var det dags. Du vill följa med henne. Polisutredningen är klar i det här ärendet och alltså har vi på åklagarmyndigheten fattat vissa beslut. Anhållandet av författaren Jan Guillou har hävts denna dag klockan 13.00. Guillou kommer inte att åtalas för något brott och är inte misstänkt. Däremot anhölls vid samma tid tv-producenten som är ansvarig för programmet Blåsningen. Brottsmisstanken i hans fall gäller vållande till annans död, grovt brott. Bakgrunden till dessa beslut är följande. Det fingerade överfallet med äkta fast oladdade vapen, uniformer, terroristmasker var ägnat att ge ett realistiskt intryck. Det är ju själva affärsidén bakom programmet Blåsningen. Under dessa omständigheter så kan inte åklagarmyndigheten finna att Guillou har använt mer våld än vad som ansågs rimligt under dessa omständigheter. Däremot har tv-producenten utsatt såväl tv-personal som skådespelare för allvarlig fara. Han borde ha insett riskerna och är därmed bunden vid så kallat eventuellt uppsåt. Jag kritiserar att Runa Sögaard för att han sköt rådjur utanför sitt hus. Är det inte värre att skjuta skådespelare? Tycker du att det är förenligt med din ställning i publicistklubben att skjuta tv-medarbetare? Nej. Har du tänkt avgå? Jag vet inte. Tror du att programmet sin inläggning är sotat? Får du behålla dina vapenlicenser? Ja. Hur kommer det sig? Jag behåller dem. Jag har inte begått något brott. Hur mår du, Jan? Jan! Jan!